Det är ganska tramsigt. Den var inte bra. Jag kommer att handla skamfritt. Alltså, jag tycker det här är en symbolfråga av värsta sorten faktiskt. Ja, men alltså, det kommer att bli både en och två och tre plastpåsar. Plastpåseskatten, den ryker månadsskiftet oktober till november. Hur kommer du fira att den här skatten försvinner? Nej, jag kommer inte fira det alls faktiskt. Men vi ska ha skatter som är respekterade och fungerar. Vi ska inte ha symboliska skatter i Sverige. Det här är en liten frihetsreform för att man ska få tillbaka sina soppåsar. Vad är det för Sverige vi vaknar upp till den 1 november? Nej, men det är ju ett Sverige där man har soppåsar som inte går sönder. Hur känner du för det här? Ja, det är lite löjligt nästan. Liberalerna först krävt att få införa plastpåseskatt och nu ska Liberalerna avskaffa plastpåseskatten. Vi får vänta hur många månader det går innan Liberalerna vill återinföra plastpåseskatten. Men det var ju också en skatt som inte togs fram av den här regeringen. Liberalerna var väl med och plockade fram den här ändå? Nej, vi ska inte skuld- och skambelägga Liberalerna mer än nödvändigt. Nu är de med och ser till att den kommer bort. Det blev ett dåligt havsverk av Socialdemokraterna som satt på Finansdepartementet. Ja, det är ganska tramsigt. Han har ju först och krävt det och sen nu kräver han att det avskaffas. Papperssugrören, de kanske regeringen kunde avskaffa istället.